Varmt välkomna till nästa breakout session och här ska vi inspireras kring moln. Och vi ska börja med att inspireras av vår partner Microsoft som har skickat med en film. Varsågoda. Hej. Fantastiskt kul att ni ville komma och lyssna på oss, Roger och Annika idag när vi pratar om möjligheterna med moln och Microsofts moln. Inledningsvis, rasande fort tempo det går idag. Digitaliseringen har aldrig gått så här fort. Vi trodde kanske inte att det skulle gå fortare än vad det gjorde för några år sedan men det går så fort. Och när det går fort så är det otroligt viktigt att man också gör rätt. Vi har sett fantastiska exempel från marknaden där man har utvecklat applikationer och nya tjänster för att bemöta de nya utmaningar vi har i interaktioner med kunder, medarbetare och marknaden. Men vi har också sett otroligt mycket där man kanske har inte har tänkt efter riktigt först. Där man faktiskt inte har byggt en miljö som, som klarar av motståndet eller riskerna som finns här ute. Vi brukar prata om resilience, eller hur Roger? Hur Absolut. tänker vi kring det här? Brasilien tänker vi ju på att hur bygger man tjänsterna så att de tål att saker och ting går sönder? Hur tål de att att till exempel att vi tappar en datahall och så vidare? Där är vi väldigt långt fram med, med det sättet vi tänker på sådana saker. Och en, en annan sak som man också måste ta höjd för är ju den stora ökningen av hot i cyber security threats som vi ser också på marknaden. Sverige är ganska utsatt här, men där gör vi också stora in, investeringar, eller hur Roger? Ja exakt. Men nu har vi tagit så att säga, nästa steg. Och kommittar eh, nästan ofattbara 20 miljarder dollar över de närmaste fem åren för alla de hot som både befintliga och nya. Mm. Så alltså, perfekt så tänk efter hur ni gör sakerna. Digitaliseringen går fort men, men gör det eh, med eftertanke. En annan trend som vi har sett som också har kommit här nämnde att man har utvecklat massvis med applikationer. Just modernisering och att bygga nya appar är någonting som vi bara ser ett boom utav. Eh, och vad som är en, en trend här är också att man verkligen ska involvera hela verksamheten i det här. Vi pratar om någonting som heter low code, no code. Hur man kan eh, intressera eller göra möjligt för verksamheten att faktiskt skapa appar med vår powerplattform. Men naturligtvis har vi hela våran utvecklarstack också som verkligen kan kallas för pro code. Och verksamheten och utvecklarna börjar jobba mer och mer ihop i många företag. Det är någonting som, som eh, vi ser en trend i som jag tror att många företag kommer anamma framöver. Och, och, och då blir det ju att man utvecklar appar. Man går från IAS till PaaS till SaaS. Hur, hur tänker vi där? Ja, men exakt. Och vi måste ju poängtera att Microsoftmolnet Målet idag är ju en fullserviceplats. Eh, och just det här som Annika nämner, att, att det här som kallas low, no code eller low code, det växer ju na lavinartat nu. Eh, men det behöver ju giftas ihop med, med alla de kanske, både, ja, det brukar heta legacy-tjänster, men det är naturligtvis sånt som vi har skapat de senaste 20-30 åren och som varav de flesta funkar jättebra och behöver fortsätta köras som det är. Där har vi ett utmärkt stöd i Azure, men sen har vi massor med tjänster då som, som har ett, så att säga, tillåter högre produktivitet för utvecklarna. Det vill säga att det, vi, vi standardiserar det som går att standardiseras och så bygger man ovanpå det och kommer på det sättet framåt snabbare. Så att det här gifts ihop för att vill man göra avancerade speciella saker så använder man Azure. Vill man kanske göra mer processartade saker som är mer generella, då kommer man från low code, no code och så vävs mm. så det ihop. Precis. Och just när det gäller att ta med verksamheten på banan har vi också sett en stor trend inom AI. Data, hur man använder data och, och verkligen kapitalisera på sin data har vi pratat om i väldigt många år. Men nu ser vi en, en stor skiftning i att AI också blir mer verksamhetens verktyg eh, och det kommer in ifrån att att AI faktiskt är ganska enkelt att få till idag. Det behöver inte längre vara bara AI-utvecklare eller forskarvärlden som kan använda sig av AI, utan vi ser att det här finns för, för gemene man nästan. Så demokratiserat AI har vi gjort den här tiden. Det ser vi att väldigt många företag anammar. Men vi pratar ju väldigt mycket om, om kraften i molnet och public cloud eh, och att det är där som framtiden för digitalisering finns på ett säkert och skalbart eh, sätt. Men vi har ju full respekt för att man har gjort investeringar i sin infrastruktur eh, tidigare som man måste hantera. Det kan ju vara så att man har byggt ett eget datacenter. Man kanske har, sitter i ett avtal med en hoster för så, så kallad för private cloud. Eh, man kanske inte eh, är beredd att göra de investeringarna som det krävs. Men där har ju vi nu de senaste åren lagt otroligt mycket investering på någonting som vi kallar för hybrid cloud. Exakt. och, och det här... Microsoft har egentligen alltid sagt att Hybrid Cloud är vägen framåt, även om man kanske då, eftersom vi har pushat public cloud väldigt hårt, missat den lilla biten. Men samtidigt har ju Hybrid Cloud varit ett ganska rörligt mål. Vad innebär det egentligen? Där ser man ju då, precis som Annika säger, att olika typer av data och processen av data behöver av olika skäl ligga kvar nära kanske användarna eller i specifika datahallar. Och det här är ju ganska spännande. I vår hybridmiljö så är det inte bara så att det är om man har en, en on-premise sql server som står någonstans, Nej. utan vi hanterar ju även andra moln i det här. Exakt. Så att vi har ju en, ett hybridtänk här även uh, till våra konkurrenters moln, men även lokala moln. Som, som, och, och där vi har ju betonat, vi ser ju inte ett, en en, en, server, en med servrar, traditionella servrar är ju inte ett mål. men det finns andra plattformar som kan kallas mål men som också behöver skyddas på det här sättet. Men vi ser ju också den spännande trenden att vi tar en hel del Azure-tjänster och gör dem möjliga att läggas på andras mål. Därför kunderna ber oss. Vi vill kunna, kunna skriva på en, en gång, skapa apparna en gång, men köra dem på olika ställen där det är lämpligt. Och det gör vi också möjligt. Eh, en annan stor häftig grej tycker jag med, med just hybrida målet är ju det som vi kallar för Edge. Exakt. Och det är ju någonting som, edge, slarvigt uttryckt, men det handlar ju verkligen om där det behöver hända. Fabriksgolvet eller självkörande bilen. Och vad som är så häftigt då med hybrid cloud lösningen som vi har är att då kan i edgen, jättekul uttryck, i edgen så kan vi jobba med machine learning så att den kan samla data, hantera datat och också ta action ute där det behöver hända, vilket är en otroligt stor vinst i våran hela hybrid cloud store. En stor, ett stort värde. Eh, 2021, så är jag, i år, kommer vi att öppna den svenska delen av Microsofts mål. och det kommer vi att göra. Det är en fantastisk anläggning, eller rätt sagt fyra platser som, som vi kommer att ha de här instanserna. Dels nere i Skåne, men också stu, stora huvudnumret uppe i Gävle-Sandviken. Eh, och det som är det är så mycket saker med det här som är så jättebra så jag vet inte var jag ska börja och sluta. Men det, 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 om man pratar ur ett eller high i perspektiv så kommer det här tillåta att kunderna bygger sina tjänster på tre ben så att säga. Det vill säga man kan, man kan tappa en hel plats och ändå fortsätta fungera precis som om ingenting har hänt. Och inom Sverige? Är... Exakt, och bra. Det kallas alltså zoner. Så vi kommer att ha tre zoner i en region och all data kommer processas eh, som kunderna lägger i vårt mål kommer processas i Sverige. Mm. Och det här öppnar vi i höst. Så håll ögonen utkik på det. Ett, ett värde till med hela vår fantastiska datacenter är att det är väldigt, väldigt grönt. Exakt. Det är världens nya generation när det gäller just hur man bygger för ett hållbart datacenter. Både att vi naturligtvis är helt driftade 100 förnybar energi, men också hur vi har byggt själva infrastrukturen i datacentret med servrarna, med värmeväxling och så vidare som gör att vi faktiskt får fler processtimmar för mindre eh, energiförbrukning. Exakt, helt enkelt. Ja. Och Det innebär ju en, en stor möjlighet för, eh, för svenska marknader att lägga sin eh, infrastruktur, eh, sin IT-miljö i det svenska datacentret. gör att man faktiskt har en möjlighet att också uppnå sin egen sustainability agenda. Så de hållbarhetsmål som man som organisation har kan hjälpas av att man faktiskt lägger sin IT miljö på en grön infrastruktur. Så det är också ett fantastiskt värde exakt. som vi inte får glömma. Nej, och bara för att förstärka det så vill jag också, det finns redan, det finns, men vi har tillhandahållit verktyg som gör att du på en otroligt hög detaljnivå som kund kan mäta ditt koldioxidavtryck i våra datacenter. Mm. Tala om exakt vad en tjänst gör av med. Och det är en nivå som hittills inte har funnits eh, som man kunnat jobba med. Nej. Så det låter som att vi har fantastiskt mycket att se fram emot. Det går snabbt men vi har verktyg för att hjälpa till att göra det rätt. Eh, och ja, jag, tycker, jag tänker bara så här. Nu kör vi. Det Exakt. är bara att fortsätta och, och köra på i den här digitaliseringen utav Sverige. Precis. Så hoppas vi syns där ute Stort tack till Microsoft. En annan sektor som har tvingats ställa om och tänka om den sista tiden är ju utbildningssektorn. Och för att berätta mer om detta så har vi med oss Handelshögskolan i Stockholm. Varmt välkommen till Per Kempe. Per Kempe heter jag och jag är CTO sen två år tillbaka ungefär och acting CIO på Handelshögskolan sen ett och ett halvt år tillbaka. Och det, det var ju bra timing där att hoppa på måste man ju säga. För att det har ju hänt en del de här sista ett och ett halvt åren. Och låt mig berätta lite om Handelshögskolan först. Alltså Handelshögskolan är ju en av Nordens och faktiskt världens mest renomerade handelshögskolor. Vi ligger på åttonde plats i en världsranking och eh, Cirka 84 procent av Stockholmsbörsens vd kommer faktiskt härifrån. Så att det, det är en, en renommerad skola. Så att det ligger lite... Det ligger lite, ja, ligger lite historik och, och, och saker i, i den skolan. Eh, det man definitivt har värderat på skolan under väldigt lång tid det, är det fysiska mötet. Alltså det sociala nätverken mellan elever och och student, elever och lärare. Så att IT har haft en, en ganska traditionell roll. Vi har varit en stödverksamhet till, till, till den övriga verksamheten och ja, inte varit så superkritisk. Vi är inte Chalmers, vi är inte KTH där har en hel datordriven fakultet med superdatorer som ställer otroligt höga krav på IT. Utan, utan vi, vi har varit en, ja, en ganska lugn damm kan man säga. Och det här gör ju att, att investeringarna kanske inte har levt på topp på alla, alla punkter. Och, eh, det innebär också att it-avdelningen också har varit en väldigt, väldigt traditionell it-avdelning. Vi har varit väldigt fokuserade på teknik. Vi har även gjort allting själva. Precis allt har vi gjort själva. Vi har monterat våra hostar. Vi har, vi har managerat våra virtuella miljöer. Vi har installerat precis allt själva, patchat och ja, i princip en, en traditionell it-verksamhet. It det, det, det här har ju blivit lite utmaningar också, framförallt som att vi har lite pensionsavgångar och sånt också. Så att, och med pandemin så blev ju allting kritiskt, från att vara lite kritiskt till att bli absolut kritiskt. Förr kunde man vänta lite på att mejlen kanske inte kom fram. Men nu om en professor får en 10 sekunders outage i ett zoommöte, då får jag reda på det på en gång. Inget snack om det. Så att, vad, vad var vi tvungna att göra då? Alltså, vi hade ju en teknikskuld, vi hade en personalskuld och vi hade en, en catch-up-effekt på digitaliseringen. Eh, vi var tvungna att tänka om ganska rejält. Vi vill ju komma närmare verksamheten. Vi, var, vi har varit väldigt fokuserade på teknik och vi har gjort allting i princip själva. Så att vad gör vi då? Vi, vi anställde faktiskt några verksamhetsutvecklare. Vi har försökt få ut dem i verksamheten på ett ganska bra sätt. Vi har gått ifrån att fokusera på tekniken till relationen med verksamheten. Vi har börjat standardisera, vi har börjat göra en hel del saker som, eh, som försöker få oss närmare med verksamheten. Vi har även anställt projektledare för att kunna driva projekt och inte bara hålla på med teknik. Och, eh, men om vi, ska börja göra, om vi ska sluta hantera teknik och börja göra verksamhetsutveckling, då måste vi liksom ta undan en del av tekniken. och Då har vi faktiskt beslutat att gå ut och, i, i molnet. Och när vi går ut i molnet så måste vi, vi måste tänka på en del saker. Vi måste tänka på, på vilka attribut och vilka, vilka delar av molnlösningar som man vill ha. För det dels har du public cloud. Sen så har du, kan det vara del i Och kluster. Du kan även ha en, en co-location med ett servicelager. Men allt det här beror på vad ni som organisation har för förutsättningar och vilka kravbilder ni har. Men en del saker som man kan tänka på när man tittar på månen, det är ju bland annat GDPR. Det, det, det är fortfarande bedömningssport, så att här gäller det att hålla eh, tungan rätt i mun. Sen så har du även kostnader för VRAM, VCPU, du har licenser. Vi är en skola, vi har ganska bra rabatter hos i princip alla leverantörer, inklusive Microsoft. Om vi skulle ta våra licenser och gå in i ett kluster till exempel, så skulle vi betala jättemycket. Så att det är också en del som man måste titta på. Och Sen så har vi även patchning, disaster recovery och hela den här biten av saker som man måste kolla på. Det vi, det vi har valt, nu är den här jättemycket text på, jag vet, men jag tänkte det här kan vara, det är lite för och nackdelar med de olika plattformarna. Vi, vi har egentligen valt att för, för it sida välja en co-location med ett servicelager. Det innebär att vi, vi leasar vår hårdvara och sen så köper vi till eh, patchning, managering av virtuella miljöer. Vi köper till backup, övervakning och hela den här biten. Och vi får ta med oss våra licenser. Men, Problemet med en sådan miljö är att du kan skala upp men du kan aldrig skala mer. Jag kan köpa nya noder till den miljön men jag kan ju inte skala ner. Eh, och, men Däremot så kan vi använda Sygates kluster som en buffert uppåt. Så jag kan ju skala upp temporärt och sen skala ner. <kör> eh, och de, här, de här olika lösningarna kan man se löser olika delar av vår verksamhet. Den här nedersta delen som är själva IT-driften den passar väldigt bra för oss på it-avdelningen. Mellanlagret passar väldigt bra för till exempel forskare och, och, andra, och andra som har kanske kortare projekt. Och sen så Toppen, då, som man kan se som ett public cloud, Det passar de som har extremt korta projekt eller behöver extremt mycket beräkningskraft under kort period. Eller vill använda sig av AI och sådana saker. Så att, vi, vi, vi valde allt, vi valde alla de här tre olika plattformarna beroende på att vår verksamhet har lite olika behov beroende på var i verksamheten du kommer ifrån. Men vi på ITS ser som en jätte, jättebra lösning att kunna lisa hårdvaran och sen köpa tjänstepaketet ovanpå. För oss blev det en, en dealbreaker. Tack så mycket. <tryck> Här. Och med mig upp på scenen så har jag också Sakaria Benani, Business Manager Cloud på sy Välkommen Sakaria. Eh, nu har vi lyssnat här på, på Per och du jobbar ju en hel del med kunder som, som gör sin resa ut i molnet. Vad skulle du säga är det vanligaste misstaget man som kund gör när man påbörjar sin resa eller är på väg på sin resa? Ja precis. Vi pratar ganska mycket med våra kunder och det som återkommer gång på gång det är egentligen att man likställer månresan med en teknikresa. Det vill säga man går från operativ IT, lite det som Per beskrev här att man vill göra sig av med en teknikskuld till strategisk IT där man vill utveckla kärnverksamheten med hjälp av ny teknik till kanske innovativ IT. Och Den resan är inte bara tekniskt, utan det är en stor del förändringsledning i den resan. Så fort man ändrar på folks metoder och arbetssätt så gäller det att faktiskt adressera kollegorna och se till att de är med på den resan. Mm, spännande. Per, du har ju berättat innan att du har ju inte haft så mycket att göra. Som, alltså du har haft så sjukt mycket att göra under den här perioden. Men varför har du haft det, skulle du säga? Ja, men det var lite det som vi var inne på förut, att, att skolan har ju varit ganska traditionell och IT har inte varit en stor del av verksamheten. Sen så, så när, när, när pandemin kom, då, så till exempel fick jag som en fråga av ledningen. Per, kan, kan du fixa hybrida lektionssalar? Nej, för jag vet inte vad det är. Så, att, så, att jag, så att jag var ju tvungen att, att ta reda på, fiska upp en verksamhetsutvecklare och sen så en från fakulteten och fråga vad är det är för något som ni vill ha. Så att, då skapar vi tio stycken nya rum och vi, vi förberedde hela skolans nätverk för, för just den här typen av lärande. För att det, om, om ni, det, det jag sa tidigare, vi har ungefär 30 år gamla kablar, 20 år gamla kablar i väggarna. Det fick helt nya utmaningar på nätverket att kunna streama i, i, i hög kvalitet. Så att vi har byggt ett helt nytt AV-nätverk på det här också. Sen kom hela den här biten med att, att hallen blev gammal. Det, det, är liksom, det är inte så mycket att göra åt, så vi har tvungna att ta det klivet samtidigt som vi byggde nät och samtidigt som vi byggde de här hallarna. Så att det blev ett väldigt här, koncentrat av saker att göra. Men spännande, jag tänker nära, nära verksamheten och nära det som är kritiskt för er liksom, del. Ja, absolut. Och, och som jag sa, vi, för att komma närmare verksamheten så, så har vi ju anställt verksamhetsutvecklare. Sen så, eh, har vi även då projektledare, tekniska projektledare för att ta hand om de tekniska bitarna. Så vi har gjort det här skiftet ifrån att vara teknikfokuserade till att bli lite mer eh, projekt och verksamhetsfokuserade. Mm, spännande. Ja, Zakaria, eh, nu sitter det säkert några här ute och säger ja vi kanske skulle behöva titta på det här hybrida molnet eller gå mot det här molnet, vi är inte riktigt där. Eh, vad skulle du skicka med för några råd eh, nu när man ska på, påbörja den här resan? Ja, precis. Och om vi har egentligen medarbetarna som prio nummer ett. Det är där vi måste börja och se till att få till den här förändringsresan. Så kommer på plats nummer två, och jag vet inte om det är plats nummer två eller kanske delad plats, säkerhet. Och vi hörde lite grann tidigare från, från Mikael på Bufab om hur man har analyserat sin situation och hur man ska se till att faktiskt jobba mer aktivt. Och, och Det är egentligen det som är budskapet. Säkerhet är något flyktigt. Det är ett tillstånd man befinner sig i och det tillståndet förändras hela tiden. Så att, eh, Aktivt arbete med att eh, säkra upp sin infrastruktur, det är eh, tips nummer två. Mm. Någonting du skulle vilja säga om det här med säkerhet? Någonting ni har? tänkt på, eller var det, var det action på en gång? Nej, men sä säkerhet är ett ämne som är ständigt aktuellt och som du säger säkerhet, så att vi, man måste jobba med det hela tiden och sen så i varje lager utav din stack. Alltså du måste jobba dels med teknikstacken men även med människor. Och med teknikstacken så är det allt ifrån klienter till nätverk till servrar och hela biten men sen samtidigt också även utbildning. Det är viktigaste komponenten för att det är faktiskt vi människor som är den största faran och mm. klantiga vi helt enkelt. <laughs> så vi paketerar ihop dem där i två stycken. Människor och säkerhet. Det är det vi vill skicka med. Precis. Tack så hemskt mycket.